vi har en klack. Troligtvis utsikten. Ja, vi får se. Jag har koll på den där klacken sen. Ja, Norrby till anfall nu. Ibrahim. Ja, boll in. Ja, fortfarande där får utsikten bort. Bollen i alla fall. Ja, det är Ibrahim igen. Ja, går förbi. Gör han det? Nej, det gör han inte. Utsikten. En man mer där. Ja, nummer 20 är, vad heter han där? Sahara, efternamnet. Sahara. Ja, det är önskar att vi har varit i Sahara idag. Det är hyfsat kallt där vi står. Du har det väldigt bra, du som sitter hemma. Ja, försök till en sandspel, det bryter utsikten. Får man möjligheten? Ja, kommer närmare. Se om man hittar skott också. Vi har mål! Se på reprisen där. Erik Svensson hittar målet. Ja, då är utsikten 2-1 där. 2-1 utsikten. Ja. Ja, hård kamp om bollen just nu. Norrbys 19, Niklas Savolainen är nummer 19, men det är utsikten som har bollen. Det kan gå till anfall. Ja, de har stärkta utav 2-1 mål naturligtvis. Erik Svensson fick en möjlighet att låg bollen och ta bort för Johan Ösby där. Eller John Ösby, målvakten i Norrby. Ja, någon vill försöka hitta sitt spel. Ja, det är utsikten som har en klack kan man se. Ja, vi har en Norrby-spelare som ligger ner. Norrby-spelare nummer 10. Bria Faraj. Ja, han är på benen i alla fall. Fastnar på Norrby-spelare. Och så kan Norrby gå till anfall. Ja, vi tittar på den här. En härlig brytning. Och kamp om bollen och inkasse Norrby. Ja, det är intensivt spel på banan. Ja, kommer skottmöjlighet. Ja, ta som hand utav utsiktens målvakta. Titta på reprisen där. Ja,
Ja, den utsiktsspelare som ligger ner där får hjälp, kommer upp. Och så vänder Norrby. Ut på vänsterkant. Ja, går hela vägen och där har vi strax utanför. Ja, kunde bli något där. Men Relingen var med där. Ja, trillar vi boll. Härligt där. Andreas Palmqvist. Brotta i utsikten. Ja, det var inte nöjd med sig själv i alla fall. Ja, inkast ut av Johannes Tissell. Ja, utsiktsspelaren som ligger ner. Frågan är om domaren bryr sig. Där blåser han av. Där har vi utsiktens spelare. Ja, han är på benen ner. Och så passar man på naturligtvis att dela ut direktiv. Ja, då får Norrby möjligheten, räddas utav målvakten i utsikten. Ja, han är snabb i han också, i alla fall på repriserna. Han tar bollen. Ja, var det Norrbys sista chans. Ja, matchklockan står på 93 minuter nu. Där har vi full tid. Utsikten har tagit matchen idag. 2-1. Mikael Eriksson och matchen, och vi kan konstatera att Utsikten vinner hemma på Rudalen över Norrby med 2-1. Målskyttar nummer 11, Mikael Jämtik, och nummer 5, Erik Svensson. Ja, och då har vi kramp när vi har jobbat hela matchen. Härligt gubbar. Tack för en härlig match och en och så tackar tränare och andra. Välkomna tillbaka nästa gång. Vi ses här på Rudolf. Ja, då tackar vi domarna också. Självklart, viktig del i matchen. 2-1 utsikten. Och så här långt kan vi nog säga att det är en rättvis match. Ja, det är nummer 3 där. Johannes Tissell på skakiga ben. Hur var namnet? Briar Faraj. Ja, Faraj. Vad matchen idag? Norrby förlorade. Vi slarvade för mycket. Vi vann aldrig någon andra boll. Så de var helt enkelt mycket aggressivare än oss. Ja. Vi förlorade mitten. Så, ja. Ja, det är inte mycket att... Nej. Vi var inte så aggressiva som vi skulle varit. Nej. Och vi slarvade mycket i passningsspelet, och det är det vi försöker göra, vi försöker rulla, men det, vi kommer aldrig igång med det, vi slarvar för mycket helt enkelt. Okay. Ja. Tobias Edenvik. Edenvik hade vi där, ja. Matchen då, vad tyckte du? Ja, vi förlorar, det är väl
sett till matchen så kom vi inte riktigt upp i nivå. De är, man ser att de har förlorat två matcher på raken här och är jävligt aggressiva. Det är inte vi idag. Sen tycker jag ändå att vi har bra bollinnehav, framförallt i första halvlek. Och sen där egentligen släpper vi in dem i matchen genom att de gör sitt 1-1 där, lite snåpligt. Andra halvlek har vi inte riktigt tålamod. Vi vill ha i anfallsspelet och de ställer om på en... på ett av våra uppspel och gör 2-1 och efter det så har vi svårt att komma till på riktiga farliga chanser. Du har ju nästan ett nytt lag i år, eller? Ja, vi har 11 nya nyförvärv. Okej. Okay. Känner du att du har fått det klart, så att säga? Nej, det är det ju inte. Men vi har fått ihop det hyfsat än så länge, men självklart vi hade behövt mer tid på försäsongen med alla nya spelare för fotboll i laget, så att vi får väl ta detta och försöka ta lärdom av det som vi såg idag. Ja, vi har ju varit och kollat där borta på Ramnavall och den nya anläggningen och det här. Förutsättningen är väl ganska bra runt omkring, så att säga? Ja, absolut. Det har vi. Vi har bra förutsättningar med faciliteter, så att det ska vi inte klaga på. Vem har ni nästa match? Nu har vi Trollhättan hemma här. Vi har haft två bortamatcher på raken, så har vi Trollhättan hemma den 8:e blir det, va? Ja, det är en tuff match, va? Ja, det blir en tuff match. Finns det inga lätta matcher, det tror jag inte. Nej, det gör ju inte det. Okej, får tacka så mycket och önska lycka till. Tack. Ja, jättebra. Tack så mycket. Erik Svensson, nummer 5 i utsikten. Ja. Du fryser inte? Nej, jag fryser inte. Jag springer inte. Nej, vi tycker att det är fruktansvärt kallt här där vi står. Alltså? Ja, absolut. Får värma upp lite innan ni sätter. Jag visste. Okej, till matchen. Vad tyckte du om matchen? Jag tyckte att vi höll en väldigt bra nivå första halvlek. Alltså, vi är väldigt disciplinerade i vårt försvarsspel och gör det vi har tränat på. Sen så faller jag och Micke ur lite ut. Till andra halvlek så bestämmer vi oss för att vi ska lägga lite mer 4-4-1-1, ja. Så att vi kan stänga deras defensiva inutfältar lite mer. Där de skötte mestadelen av deras försvarsspel. Så du får beskriva ditt mål där. Ja, mitt mål är på en djupledsboll, har en gubbe framför mig och petar den åt sidan och så blir det tunnel. Och sen så är det bara att titta på bollen och skjuta. Ja. Men du la den på rätt ställe också? Ja, det kan man säga. Så länge den går i mål så är det på rätt ställe. Okay. Ja. Utsikten, du själv, hur länge har du spelat Utsikten? Det här är min första säsong i Utsikten, kom från Gunnilse förra året. Okay. Så att jag är nykomling. Right. Hur tycker du det ser ut den här säsongen? Det är tredje matchen. Alltså, vi har underpresterat om man tänker på vilken kvalitet vi har i laget. Första två matcherna är ju uddamålsförluster båda två. Så det har ju känts väldigt, väldigt tungt. Och nu visar vi att vi kan. Även fast vi kanske inte spelar vår bästa fotboll så går vi ändå härifrån med 3 poäng. Mm. Känns bra. Okay. Tycker du det är bra att spela på Ruddalen? Bra underlag? Om det är bra att spela på underlag? Ja, jättebra. Jag trivs på konstgräs. Okej. Okay. Okay. Tackar för en trevlig match då. Tack så jättemycket. Jättebra. Tack. Vem är det vi pratar med? John Dorsen. Just det. En utav tre tränare i... Utsikten där. Vinnande Utsikten. Vinnande Utsikten kan vi säga också. Ja, matchen då. Du är glad, säger jag. Ja, grymt glad. Utsiktens första seger inför ett någonsin. Segen högst upp någonsin. Alltså det är fantastiskt. Nu har vi gjort den. Viktigt att vi får hit den. Förlorar 2 matcher, 2-1. Viktigt att vi går in och vinner en match. Nu är vi där. Mm. Nu har vi känner att vi vunnit i division 1. Och för klubben är det väldigt viktigt. Stort framförallt. Ja, absolut. Du, det har ju inte varit några segrar hittills. Hur gick det i träningsmatchen inför den här säsongen? Ja, knackigt. Vi har upp och ner. Mm. Vi har mött Norrby, fick stryka 1-0. Ja, vi såg det. Precis, idag vinner vi. Så att upp och ner. Okay. Men nu är det som bäst idag. Första halvlek, eller delar av matchen är vi som bäst idag. Okej. Okay. Är det många nya spelare i truppen den här säsongen? Ja, det är det. Idag har vi väl 6 nya spelare sammanlagt på plan. Okay. Så att det är det. Och det är mycket ungt och som sagt, nu ser det mycket nytt. Ja. Det var ju en spelare utöver målgörande, Erik Svensson, men vi hade ju också målvakten, gjorde en bra match. Mm. Gabriel, jättebra. Spelat många matcher för oss. Division 2 blev framröstad bästa målvakt i Division 2. Mm. Och han är säker. Det är bra. En av våra äldre killar också. All right. Vem har ni nästa match? Gautio. Gautio, Grästorp där. Vad tror du om det? Ja, vi ska fortsätta där. Nu ska vi vinna. Nu har vi saker att fila på, men nu har vi gjort vinsten. Okay. Nu är det bara att rulla. All right. Vi tackar så mycket. Tack så mycket. Vi kommer synas igen. Tack. Tack så mycket. Vi tackar så mycket som fredagskvällen i det kalla Ruddalen i Göteborg. Och vill du se mer Division 1 fotboll så handlar det om... Vi sänder imorgon ifrån Kristianstad när Kvidinga där spelar och som bortalag. Och på söndagen så är vi tillbaka i Göteborg, gamla Ullevi, hoppas på bättre väder då. Och Ullevi som tar emot
Malmö-laget LB07. Vi tackar så mycket idag och hoppas att vi får återse det igen. Ha det bra, hej då!